tänkte jag att vi skulle köra lite rörlighet med pinne. Så ta ett kvastskaft, en skurmopp eller en pinne. Det går lika bra med ett gummiband också om man inte har någonting. Så bara grabba tag i någonting som ni känner att ni kan jobba med. Så ska ni få några härliga, sköna övningar.